stor på festen här. Hur känner du när du blickar ut över Falkenbergs Europa? Fantastiskt. Det är en riktigt bra match idag. Det är skönt att vi tar titeln här också. Vad är det som gör Malmö till det här bästa laget återigen? Vi spelar fantastiskt bra fotboll, tycker jag. Vi har stor tro på oss. Vi gör det tillsammans, vi är ett lag. Hur går kvällen vidare då? Det får vi se, jag vet inte. Det är skönt att vi tar en guld, det är viktigast. Var du någonsin nervös när ni tappade senast? Nej. Jag hade allt under kontroll. Vi ledde med 4 poäng fortfarande, det är ingen stress. Sen gick vi ut idag och bevisade vad vi går för. Vi spelade ut dem och vi var trendhåll. Skönt att det är inte var det också. Hur kommer det se ut nu? Det är ändå 2 matcher kvar. Hur är det? Vi kommer gå ut och spela vårt eget spel fortfarande. Vi kanske försöka slå det rekordet som finns. Så vi kommer gå ut och försöka vinna de matcherna också. Hur viktigt är det att få att spela Champions League? Mycket viktigt. Det är skönt att den här ligan, så det var plus att komma bara nu till Champions League. Malmö är en storback. Det är väl 20-talets fotbollsstormack i Sverige? Absolut. Vi har gjort det bra de här åren. Vi har kommit in i Champions League 2 år. Försöka komma in nu i år också. Det är stort. Vilket guld är det för din del? Det är min tredje SM. Stort grattis. Tack så mycket.